Där hugger vi upp en isvak på den här sjön. Det är som att gräva sin egen grav där, i princip. Han ska börja hugga upp isen åt oss. Vi har fått ett litet problem. Det är snart mörkt. Vi behöver bada. Så det är dags att göra en lak. Alltså, nu tänker ni så här. Nu tänker ni så här. Fan vad modig han är. Nej, det här är galenskap. Det här är bara crazy. Nu kör vi då. Såg av kläderna för att inte bli blöt. Åh jävlar vad det skrattar alltså. Fan, vi skulle haft en handduk åt han. Fan sjukt alltså. Alltså. Shit. Okej, okay, då mäter vi först hur djupt det är då. Det är tre meter från kanten. Vi trodde att det skulle vara till midjan ungefär. Och så drar du upp skiten igen. Det kan ju ligga där. Så här är det till stenen. Alltså utan. Ja men det är typ 2,5 meter. Det är händerna nu. Shit vad hög. Herregud. Det där var nere i vattnet alltså. Kolla på vattnet, det är brun. Ja, vi får väl. Alltså det är helt sjukt vad djupt det är. Okej grabbar. Är vi nöjda? Ja shit. Jag är så jävla taggad på badan nu. Ja shit alltså. Jag drar upp i sån här skit så kan den bygga till mig. Yes. Och nu är den tom och fin och djup. Åh, det kommer bli så jävla kallt alltså. Filmar den? Ja. Nice. Okej. Men jag kan hjälpa till att dra upp det i handen också. Det är jag redo. Kör vi. Jag är redo för det. Jag glömde efter det också. Åh, eller så gör du så. Vänta. Gör det fort, bara gör det fort. Gör det fort. Åh! Åh! Skönt att komma i kläderna igen. Jo. Det här är helt jäppe. Är det nice? Ja. Vi har redan gjort det. Nu är det Ludde. Och det ser så jävla kallt ut alltså. Går det upp? Fan David, vad gör du? David bara chilla. David bara chilla. Chilla, jag ska åt ett kort. Chilla, man.